er och välkomna till en ny vlogg. Alltså jag är så taggad på den här dagen. Jag bara sitter och så här, kan den här dagen bara börja? För klockan är typ 11:30. Så ja, dagen har ju typ dragit igång kan man ju säga. Men jag ska fira min födelsedag idag. Jag har inte fyllt år än, så ni har liksom inte missat att jag har fyllt år eller någonting. För jag fyller år nästa vecka på tisdag den 12 februari. Jag tänkte ju såklart att jag ska vlogga då. Men idag så ska jag fira min födelsedag med tre andra tjejkompisar till mig. Så den här ska jag ha på mig ikväll. Jag tänker ju att jag ska vlogga idag. Obviously, det är därför jag startade igång den här vloggen. Så den här ska jag gå runt med hela kvällen. Det står happy birthday på toppen. Det är liksom en tårta med ett ljus här. Jag ska då fira min födelsedag med Emma, Lisa och Malin. Det ska bli så himla roligt. Vi har planerat jättemycket, vi pyntade allting igår. Det såg ni i min förra vlogg, jag kan länka den här nedanför. När vi dekorerade och allt sånt där. Och idag ska vi liksom förbereda käk. Och vi ska dekorera det sista. Förbereda inför att alla gästerna kommer. Fixa fördrinkar. Och alltså, det kommer bli så himla kul. Och ni ska få välja med på allting. Vi ska dock ha ett biktbås på våran fest. Det hade jag och Lisa förra året när vi firade vår födelsedag ihop. Och det är jättekul att ha det på en fest. Det kan jag verkligen rekommendera er om. För att vi satte upp en kamera inne på toaletten. För förra året så hyrde vi en lokal. Och då satte vi upp en kamera på toaletten. Där folk fick gå in och bikta sig, kallade vi det för då. Och då fick de alltså filma när de sa någonting om oss två. Och det här var så kul att ha i efterhand. För att jag har ju sparat alla de klippen. Så jag har dem på min dator. Och det är jättekul att se när folk är lite fulla och glada och sitter och bara, alltså jag älskar det. Nej, men alltså, ja, det var typ vad det var. Det är så roligt. Så det ska vi ha i år igen. Så min vloggkamera kommer vara inne på toaletten i år igen. Eller nu har vi en garderob för vi ska ha en fest hemma hos Lisa. Och så kan vi bara ta en minut och reflektera över att jag snart fyller 24. Alltså, så när blev jag så här gammal? Alltså 24 år, det är helt sjukt. Det här inslaget i vloggen är ett samarbete med Chiquelle. Jag har som vanligt fyra stycken plagg som jag ska visa upp för er idag. Det första plagget är såklart det som jag har på mig. Och alltså jag dör för den här tröjan. Alltså den är så himla snygg. Jag tycker den är väldigt annorlunda, vilket jag gillar. För att det liknar verkligen inget plagg som jag har i garderoben nu. Det är den här rutiga stickade tröjan. Den är så himla gosig också. För typ alla Chiquelles stickade tröjor är så sjukt sköna. Och någonting som är nytt för Chiquelle är att de har fått in en massa accessoarer. De har ju fått smycken och den här tofsen. Så jag klickar hem den här tofsen. Jag tycker den är jättesöt. Jag älskar ju så här tofsar med detaljer på. Den här är grön med gula prickar på. Jag tror att den är jättesöt att ha i håret på sommaren. Och den är jättefin att ha runt armen också när man inte har på sig tofsen. Jag har matchat den här stickade tröjan med ett par byxor som också är från Chiquelle. Jag vet dock inte jag ska visa dem för att min lägenhet är minimalisk och jag kan typ inte visa någonting här. Jag får nästan visa det i min spegel här. Det är i alla fall ett par kostymbyxor och det bästa med de här kostymbyxorna är att de inte har någon dragkedja utan det är bara en resår här uppe. Så de är så sjukt bekväma att ta på sig. Det är bootcut-passform. De är lite för långa på mig. Jag måste typ se upp dem. Men det är det lätt värt för att de här är så snygga. Passar jättebra till den här rutiga tröjan. Jag gillar ju att stoppa in mina tröjor lite. Och det kan man väldigt enkelt göra i dessa byxor. Alltså hur snygg skoloutfit. Alltså jag älskar den här outfiten. Nästa outfit ser ut så här. Det är en svart stickad tröja. Och det är en knuten tröja så att den går ganska liksom högt upp här fram. Och väldigt, väldigt urringad. Så då måste man busa sig och ha någon lite finare BH än vad jag har här under. Den är så himla snygg och jag har matchat den till ett par fina byxor. Så det här måste jag nästan också visa i spegeln. Men byxorna ser ut så här. Det är en gråvit kant och alltså de är så himla fina. De är väldigt high-waisted så det passar ju bra till en sån här tröja som är lite kortare. Så man måste ju typ ha ett par high-waisted byxor till den här stickade tröjan. Och jag har ju såklart en rabattkod till er och det är EmmaFeb ger er 15% rabatt på ett helt köp. Jag kommer länka allting här under i beskrivningen som var mina favoriter. Nu så ska jag börja sminka mig inför ikväll. Det är inte bra, jag har fått jätteont i halsen. Jag känner ju verkligen att jag inte är helt frisk. Jag har faktiskt jätteont i halsen så det är inte alls bra. Jag ska sminka mig här nu och sen så ska jag gå över till Mals och locka mitt hår. Min locktång har gått sönder. Så jag ska låna Malins locktång. Jag är så himla torr i hyn så att jag måste typ moisturera mitt ansikte hela tiden. Annars får jag såhär torra hudflikar. Nu så är jag färdigfixad.
så himla ont i halsen fortfarande. Det blev min svarta jumpsuit som jag haft nu några gånger på de här festliga tillfällena. Men jag tänker att det får vara så. Jag har i alla fall packat min väska nu och satt på mig ytterkläder och sånt där. Så jag är helt redo för att gå. Nu ska jag gå över till Malin, locka håret. Och sen så ska jag be mig mot Lisa och fixa i ordning. Jag har klackskor på mig för ovanlighetens skull. Jag ska ta med mig hårspray också så att lockarna håller nu när det är så dåligt här. Nu är vi hemma hos Lisa och jag ska visa hur fint det är här. Alltså det är verkligen så fint. Här har vi dukat långbordet och det är verkligen alltså så himla fint. Kolla på de här popcornbägarna. Det är vårt bästa köp tycker jag. Och sen taket har vi fyllt med ballonger. Det blev ingen helium för vi råkade beställa fel. Så vi tejpade upp ballongerna i taket så här. Och så har vi små trådar som hänger ner. Så har vi en belysning här. Och här har vi ett litet snacksbord. Här ska vi ha bubbel med sockervadd. Och så har vi chips, popcorn, choklad. Så här ser det ut. Åh, vad fint den är. Det blir ju inte mer inspänn så här va? Jag fick träffa Lisa, Emma och Emma. Och sen så har vi SBAB. Spabben. Där fick jag träffa Malin. Fy fan vilken underbar sommar vi hade. Och alltså jag vill bara säga att jag är så sjukt glad att jag flyttade till Karlstad. Att jag fick träffa er. Och jag vill utbringa en skål för födelsedagsbarnen. Skål! Skål! Älskar er! Älskar dig! Oj, men gud, oj. Hur får man det att fokus? Fokus? Men när de gör såna här... Hej! Okej, vi tar med jag här. Tänkte såhär, du vet när de fokuserar, när de håller fram och bara såhär... Ja, vi kan ta upp såhär. Vänta, vi kan visa såhär. Så gör man alltid såhär, kolla bubblor liksom. Vi behöver få igång festen. Ja. Så vi behöver göra om våran till... Vi behöver få igång festen, vi behöver få igång fyllenivå. Ja, okej, okay, festen är igång. Ja. Fyllenivån ska vi få igång. Ja. Så att våran lek, innan de håller upp lapparna som de får med sina fula bilder, tyvärr kan vi inte visa. Nej. Vi ska här med en bilda. Det kan vi visa. Så går vi varvet runt på de som sitter i soffan, alla övriga. Först innan. Viktor och Mårten får också vara med. Ja, men tänk vi Viktor och Mårten innan vi tar Emma och... Nej, men alltså alla innan. De får under tiden fundera vilken lapp de vill hålla upp. När de andra gissar. Kan vi få en info från dem, för de vet inte. Nej. Och sen så ska de hålla upp sina lappar. På samma gång, ja. Efter vi har frågat alla. Men vi tar liksom en kvartning. Och sen, vem tror du? Och när vi har tagit, men när vi har tagit övriga. Då räknar vi ner. Då får de visa på samma gång. Ja, för de får inte prata ihop. Nej, då räknar vi ner. Ja. Och de måste hålla upp den lappen de tror. Ja. Och sen går vi vidare till nästa, där vi har svaret. Och då alla som är fel måste klicka. Och sen, sen räknar vi poäng på. Ja. Sen räknar vi poäng på dem. Och den som förlorar heller med förklart noll och vi något. För att de vill ju att vi ska dricka noll och visa. Nej, så då jävla kommer ni också att dricka. Han bara, skål! Se på verket! Ses imorgon! Vi ska avslöja era pinsamma sociala medier. Det kommer bli så roligt. Så vi ska ju då se. Hur koll har ni på vem har skrivit eller lagt ut eller taggat i vad? Nu. 1, 2, 3. Då ska vi säga Lisa, Emma, Lisa. Och svaret är då, här i bilden, Malin. Vem skämdes så mycket för att gå på en konsert så denna skulle ha på sig en burka?
Men Emma, Emma, du var ju på Summerburst här om sommaren. Gick det bra, Emma? Ja, det är klart. Kan du visa bilden då? Alltså, det här. Emma har varit en riktig fjortis. Alltså, jag har verkligen varit en fjortis. Jag blev chockad. Jag stod till Emma, vänta, vart är Emma? Nej, men när jag tänkte det, när de sa att de hade gått igenom min Facebook, jag bara, herregud, det finns inte mycket fina bilder här. Alltså, det här är så, hur gammal är du här? Det är väl i gymnasiet, tror jag. Avslutar ju typ aldrig mina vloggar när jag har varit ute på det här sättet. Så att jag avslutar dem ju typ alltid dagen efter. Och nu så är det dagen efter, klockan är 9. Och ja, jag har bara latat mig typ hela dagen. Jag vaknade ganska tidigt och sen så låg jag i sängen väldigt länge. Sen så gick jag till Lisa och hämtade alla mina grejer, presenter och sådär. Och så bar vi tillbaka bord och stolar till Kaps där vi hade lånat bord och så. Så åkte jag, Malin och Emma och handlade och jag köpte chips och godis och cola. Och bara hade det så himla mysigt när jag kom hem sen. Och somnade till och från. Alltså det har jag gjort typ hela kvällen. Somnat och käkat. Jag har verkligen varit så trött idag. Men det var en väldigt rolig kväll igår. Det var väldigt mycket kaos igår. För att Securitas kom vid 22:30. Och crashade våran fest. Och då var vi tvungna att utrymma lokalen. Så då försvann alla på sina egna små förfester typ. Och sen så drog vi alla ut. Och det var ju svinkul. Men allt blev typ lite kaos där när Securitas kom. Men förutom det så var det väldigt, väldigt roligt. Och jag har fått två extremt fina finnar i ansiktet. De lyser verkligen upp hela mitt ansikte. Välkomna till världen. Nej, men så att jag tänkte väl helt enkelt på att jag skulle avsluta den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att få hänga med lite på våran fest. Det var en väldigt rolig kväll och jag är så tacksam över att jag fick fira den med Emma, Malin och Lisa. Det var superkul verkligen. Men nu ska jag gå och lägga mig för att jag är så trött. Så tack för att ni tittar på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Puss på er.